Jag vågar inte prata mer. Va? Jag vågar inte prata mer. Okej. Okay. Ödren, hejdå. Hejdå. Oj. Så. Det är som att inte prata mer, menade jag. Jag kan inte prata med Skype när jag spelar in här nu. Kommer säkert inte vara långt därför, Fraps är dumt. Jag har en egen hårddisk bara, men när jag går upp över en kvarts video börjar jag gå ner för en massa lagspikar. Ska vi se en buske vi kan sätta i här. Där. Jag har inte aldrig gjort det här på den här passive spot på den här mappen. Så jag vet inte om det här är en bra spot. Spot är väl över kappen. Jag sätter en buske här. Det ser ut som en bra buske över kappen. Oh shit. Ta ut mina tracks och jag köper lite för mer tracks och håller efter. Ja, jag är flott. Men D-tonen tar självmord här. Ska vi se hur länge D-tonen överlever. Jag räknar. Gå in i kappen. Nej, gå inte in i kappen. 13%. Jag känns det varför vi har 13% chans. Och den chansen är framför mig. Även ingen lag kan göra någonting, får jag göra någonting. TCMT. Den där range tror jag inte kan skada den där. Om vi kollar då. Jag kan faktiskt. Ah, nu kommer han bakom mig. Så. Det var bakom den här killen. Och jag önskar nog upp för den killen. Ta bort lite. Oh. Ja, jag penetrerade dem sist. Är det sant? Okej, hon vet vad hon kan göra. Struck the ball. Okej, okay, det gick inte bra. Nu är jag omringad. Ställa vet inte. Åh, oh, de vet inte om jag skjuter igenom väggar. Okej. Okay. Jag dog ändå. Jag kökte. Jag gjorde 240. Jag gjorde många misstag. Så inte det. Jag hatar min 10-150. Jag vill köra en 10-18 lite grann. Så jag kör vid 10-report. Vad sämsta lag jag var med om idag. För idag jag räddade just upp till dem. Jag kör medium här med oss. Nu får jag glömma jag fick en hade. För jag vill i alla fall kunna spela utan motion blue, kanske jag är för van med det. Så nu kör boom för 35 fps. Om ni inte visste det så är den här weak spoten där.
runt där bakom, runt din turken, det är min ram där. Så kör den till längst framifrån, skjut där på sin del, annars har du en minimal chans att kunna göra det. Om du kör till två läger. Och bara till två gem helt och hållet. För att... aj. Nej, jag blåste ögat. Och jag fick något ögat. Den är 50, jag tror 50 mm armor här. Och den är sloping här också på holden. Och det är mycket armor. Ja, de håller de på med här. Oh, no, this man blir lite större. Alltså den där, den är 10-10 här. Oh, bounce. Oh. Jag vet inte hur så skjut. Jag missar! Pansar 2. Ska ramma honom. Jag kommer dö. Han vet inte vart han skjuter mig. Då ramstar mig. Jag ska ta skydd bakom honom. Pansar 1 dödade mig. Där kom det. Jee, vi förlorade det. En binoculars. Varför inte? Kommer kosta pengar det här. Sådär och sådär. Så jag ser ut någonting här ut. Man kanske tycker att jag är väldigt kommer vara inte snyggt. Det tycker jag också. Den. Jag bryr mig inte. Och vi har 20 000 kvar. Kommer aldrig över till 3000. Det är personal rating. Det är synd. Och den här mappen. Melinovka. Om jag hade camouflage net skulle det här vara perfekt. Men jag köpte camouflage. Jag ska äta min buske på höger sida. Oh, ja, när Novka spotting, det är otroligt lätt. Och det är jättelätt att få mycket XP på den här. Avenger, ja, vilken till som helst. För att, i alla fall hälften av allt damage som gjordes från du ska ha en light hack eller medium. Sätter en buske som muddar på höger sida, tror du den. Och om du kan flash net, då blir det lättare, men då kan du spotta alla på andra sidan sen. Och det jag kan göra mycket XP. Du har också byggt en T-kör för höger T, då gör de mer damage, så får du mer XP för det. Och jag behöver inte mer XP, jag har ju låst upp Luxen, jag har låst upp allt på den här. Jag har just nu på Crew X-Raderen. Den här busken är precis. Snälla vagn här förstör mitt ögonblick. Och nu ska jag se här. Så där en. 2, 3, 4, 5, 5, 6. Och vad vi inte ska göra så är jag kan penetrera den här. Jag får inte skjuta. Kolla vad jag gör nu. Hon där måste dö. Dö den. Kom och slå mig. Döda 10-10. Han kanske inte kan se mig. Han är kvarnflås där så kan han absolut inte se mig. Åh, bra. Och det ser så lyr i. Jag har lite damage, okej, det var dåligt.
precis. Åh, det var någon skjuter. Ja, det gick bra tills jag sköt. Okej. Jag kan skriva. Och det är därför den här mappen är så bra på det. Och... Du är 10 till av the gold. Och om du är en... Jag vet inte om det är hash. Eller är det high explosive? Jag har inte tänkt. Vänta. Blir det tunneln någonstans? Det där kan inte vara den bästa turreten och gunnen. Jag är säker på att det är ett bra jobb. Jag tycker jag gör ett bra jobb. Vi får kolla här nu. Någonstans. Annars kan det vara typ den här. Ja, jag hade rätt. Bad game, va? Okej, nu ska vi kolla min score. Kolla. Titta, jag gjorde väldigt bra jobb här. Bäst XP. Gjorde 55 damage. Kolla hur bra det jag spottar. Ja. Jag älskar det här spelet. Som jag sa, det är jättelätt att få XP när man spottar 98%. Jag blir 100 nu. Jag blir 100. Lagspikar. Okej, det betyder en sak. Jag spelar inte för mycket. Yay. Nu vill jag bara kolla på den här. Hoppsan. Kolla på mig sen. Shit, ska vi sluta här. Du har skött det, det är bra det här. Ja, vi går ner lite till. wow. Track. Och det här är så track. Driver. Ja. Tyckte jag gjorde väldigt bra jobb, men du får scout och patrol duty. Det är 6 eller 9, va? 9. Okej. Nu blir klart och det här. Du kan ska säga hur man spottar bra som bäst. How to be a
Pro Scout. Okej då. Hallå allihopa, det här är min Pensamansi. Och det här är just nu jag kör med den. Ja, jag ska för just Camfortnet. Binoculars har jag redan och nästan 100% crew. Så första det jag utses på den här skulle vara min Camaro, kommer vara Sixth Sense. Och sen så är det camouflage på den andra. Så det kommer bli bättre scout. Ja, jag ska med en Lux och spela som den som är dedicated scout. Det är namn i min pensum att säga, jag älskade min Lux. Luxen är väl bättre på som scouting som den gör. Nej, jag vet precis var det går. Eller går längre till höger. Jag tänker inte gå in i The Magical Force of Doom. För det är inte vart jag vill dö. Det är där de som börjar spelet, eller de som inte kan tänka riktigt. Nu ska vi räkna hur många som inte vet hur man spelar. Ser som vår Chinu är på väg. VK21D kanske. Nej, var en som inte fattar. Han verkar, åh nej, kanske inte borde göra det när ingen annan går dit. Men nej, jag gör det då. Jag kanske gör det här, jag kanske inte gör det här varje video. Men jag sätter bara hoten med den jag hade innan. Det jag behöver göra. Det är mycket roliga videor nu när jag kan köra ut. Jag körde det här på lägsta grafik förut. På ungefär exakt mellan 10 och 25. 10-25 FPS som det där. 10-20. Runt 15 annars. Det här är mitt jobb. Jag tror inte vad jag spottade honom. Vad gör han egentligen? Närmar inte jag. Twenty-one, de snälla. Vad gör han? Vad gör han? Vad håller han på med? Det här är otroligt jag drar. Går väl att snurra runt de här cirklarna här, jag har inget annat jag. Och jag turret weak spoten kan jag nog skada den på caving one. Hej. Jag drar igenom här. Oh, det var en high damage roll, den fick caving one fick. Om den inte använde en dirt gun såklart. Jag fick skor de andra det. De andra väl, då är det 76 mm, jag tror det är 75. 5-6, tror det var. Jag har ingen aning. Det var så länge sedan jag spelade Kimon. Stug. Hatar den, jag trodde den skulle vara bra. Jag köpte den. Jag ångrar mig efter 2-3 games.
borde kunna se över det här, precis. Mera kommer skydda hytten. Vi kan inte se varandra. För mycket obstacles i vägen. Hit. Oh. Oh shit. Oh, han missade. Jag fuckar runt. Han har en snabb reload tror jag. Ah, varför det är teen. Jag missade ändå. Lämnar. Åh, oh, shit, kör väl något annat nu. Kom igen, det blir 10 mer. Kör där. Skålar. Jag ska ge tips. Skaffa inte den här. Den är på K1. Ja, det är bra gun. Kolla här. Det gör 125 damage och ger 115 penetration. Alltså sånt där. 85 damage och 112 penetration. Den här är mycket bättre för vad den gör. Det här är medium tanken. Det här är heavy tanken. Medium tank, heavy tank. Vad är det här? En medium tank. Och den har mycket högre rate of fire. Så den här har högre damage minute. Den gör dubblar på 2 skott. Och den laddar om tar typ 2 sekunder. Jag har ingen annan. Jag använder ju gunrammer så det blir ju bättre. Men jag kör den här. Mm. Man ser bättre fast jag måste därför komma till kinnen. Vi får se vad jag gör. Jag ska nu checka på min det kommer bli svårt med de här eller vet du level 40 är just nu med min jag tror nog säger min team 150 köp en keyboard. Jag tycker inte om T-115 alls. Kevitunia älskade. Fast den ledde aldrig någonstans. Jag hade den helt och hållet uppgraderad. Förutom det här klivet också 90 000 XP. Och jag fick T-115 för 13 000. Så varför inte? Jag köpte den. Och jag sålde min Kevituba. Jag visste inte om jag skulle göra det inte. Jag ska sälja min T-115. Och försöka få råd med min Kevitunia sen. För T-115 finns man kanske har lite kortare väg till den här som den är till stopp fast den är inte uppfört uppgraderade. Jag vet inte, jag tror enginen hade också allt annat en gång. Men vad var det? Jag glömde bort redan. Jag kör medium. Just det, det är ju Kevitun. Att jag köpte Kevitun, den var jättebra. Jag tyckte om den. Timon 15 tyckte jag var skiter att jag köpte den. Så jag tänkte sälja den. Och då får jag med en Kevon S. Efter en Kevon S. Och jag får en AS. Jag tänkte skaffa en Kevitur. Vad går hit för? Jag glömde en pen som jag skulle sätta upp de här buskarna. Jag köper en efter AS-en. Jag vet inte om jag ska fortsätta, men annars ska jag köpa Kevitun tillbaka. Jag får råd. Jag ska nog köpa premium den här veckan. Lite gold, köpa en tog. Tog fan. Tog är mest OP som är en 36, inte Kevitun. Med, om du pratar om Kevitun som är, vad heter det? Glöm bort färden, han får fan. No! Damn it! Det är ödet. Och det är inte ödet. Jag rör på mig. Jag är fri. No! And damn! Okej. Okay. Jag vill bara köra min panther vansinne. Nu ser jag. Okej, inte för bra. För den här kunden, det var ingen, jag tyckte inte om det där då. Jag håller på det. Åh, jag är så nere. Come
come on, man. Hata den här mappen, det kör en sån sig. Hör... kanske inte du. Varför ska jag vara? De har en bra ställe nu. Var det bra ställe att spotta? Där nere den bussen kanske. Tänk inte gå ner där. Jag kommer inte hinna sätta, sätta upp min... kamflörsnät innan. I alla fall Binox också. Ska vi se. Vad ska vi prata om? Jag har ingen aning. Än så är jag bara att prata om spelet och kanske det ska jag göra. Kanske inte. Jag kan göra vad jag vill. Så, vad pratar vi om? Jo. Vad gör jag här uppe? Det kan vi prata om. Vad gör jag här uppe? Jag har absolut ingen aning. Och varför? Nej. Inte mina tracks. Kanske här är bra, kanske. Är det ett bra ställe? Det känns inte som det. Jag gör det. Jag spottar härifrån. Okej, okay, det var inget bra ställe. Här borde de inte kunna se mig. Så nu kan den komma fram igen. Kan jag skada den? Ja, det kan jag. Men nej, det kan jag inte. Jag... Nej, jag bara skojar. Jag skojar, man kan väl inte se. Vad gör han där? Jag vill så bara då. Jag fick den. Min musikkonsol. Oh. Oh, vad gör han? Men vad håller han på med? Jag vet inte ens om man dödade en teaser, men till och med måste dyka på den. Jag tror. Teaser inte där, har jag ingen annan vad han håller på. Det här är otroligt. Jag kan inte tro mina ögon. Wow. Jag har sitt fast här. Han först puttade mig ur position så jag inte kunde göra vad jag ska göra. Kunde göra. Är det alla där? Det är inte alla. Jag kan inte tycka om det här huset. Oh. Jag tycker inte om den där tiden. Tiden, om inte den tiden då tåpelarna måste försvinna härifrån. Åh, oh, nej, jag vill dyka på honom.
No. Ammo rack. Han dog direkt. Okej, okay, jag gör allt som jag kan för mitt team, så de bara gör inget åt det här. Oh my god. Då tar du XP, jag kan ju köpa någonting för det. Men på vet du vad, du hör med mig. Momo har 2000 XP, men jag hatar dig otroligt mycket. 4, 6, 1, 5, 4, 1. Hej då. Jag hoppas att alla kommer tillbaka här. Ah, jag vill köra min Kevin man. Jag har min 100% crew i den. Låt spara det 400 000. Eller så köper jag en stug. Hur många games körde jag? Sparar bara. Hur många games körde jag med stug? Åh, 4 games. Oj, jag förlorar 2 och vann 2. Men okej då. Jag tycker vi kör i. Där är det sån 100% på några delar. Men jag känner bara inte för att köra den just nu. Kört den mycket. Jag kör med en cruiser. Cruiser. För mycket behöver jag. 2800. Eller ska jag köra den jag hatar och bara komma iväg med den? Nope. Nej, jag kör min här, så jag köper luxen. Jag köper tillbaka min lux. Läpp på den, nej. Vi inte bara lite. Jag köper tillbaka lux. Min lux, och jag tänker aldrig köpa den där läpparen, för jag hatar den. Kanske jag hatar lika mycket nu. Jo, det är jag nog. Jag kommer ihåg de dagarna jag alltid var fast i tier 4. Nu är jag fast i tier 5. Jag kommer till tier 5. Det är rätt så lätt nu. Tier 4 är så lätt. Jag vet inte om det är för att jag blir bättre eller varför jag var med tiden. Jag säger att jag är bättre. Ja, det är såklart. Finns det någon bättre anledning? Nej, jag tror inte det. Jag har inte en gång jag hade en 51% chans, vinstchans på min grej. Sen han är Noob Teams. Noob Teams. De dagarna, World of Tanks, det är ingen random button du klickar på. De väljer in den. Okej. Ibland kommer det bli blandat. Eller så kommer det bli... Du kommer vinna varenda game. Eller du kommer förlora. Exakt varenda. Du kommer möta otroligt bra spelare. Så du aldrig kommer därifrån. Det kan vara det också varför jag aldrig kommer upp till 4. Jag körde så mycket på samma dag. Och det var min förlustdag. Så nu för tiden, om jag förlorar 3-5 games i rad, då stänger jag spelet. Ja, ingen kommer upp och hjälp mig här eller? Ah ja, precis. Okej, nu ska jag sikta igen. Yeah.
don't penetrate them, eh? Nej! Oh shit, jag borde inte. Okej, nu sticker jag, hejdå. Bye! Har en 10-7 kvar. Kommer du bara stanna? Jag fattar inte varför han inte gjort det än. Så, jag tänkte inte ramma honom då. SJÄLV! Very nice volley, got there. Looks, jailbone, looks, nej. Look. Är det en kruvare värt? Ja, jag köper en 80-post. 75%. Jag sa 80. För jag har lite 80, okej. Lätta 80. Ska sätta upp den här som en dedicated scout. Så jag ska få upp den här då. Få upp det här då. Där då. Och då ska jag bara få pengar tillbaka. Det är alltid rätt. Hela tiden. Vem tror den här? Den väger 100 kilo. Jag vill kolla. Bara den som har den väger knappt någonting. Skillnad så jag tänkte kolla här. Den som box penetration blir den här då. Jag kör med den här till rätt gången. Joj. Okej. Jag tänker köpa de här. Jag tänker inte använda dem. Sometimes I pass one C. Demount. Oh, demount. Let's go shop. Enhanced suspension. Okay, new. What are binocular telescopes? Camouflage net. Nice. Bara på det. Pass one C, though. 98% fortfarande. Där kör jag imorgon när det blir Dublin. Har egentligen min lux tillbaka. Hur mycket kostar det credit? 20. Aldrig. Det får jag aldrig brinner. Brukar ändå det där så det blir för lite mer fart. Ja. Vi gör det. Lite mycket men. Och äntligen min lux tillbaka. Jag måste pimpa ut den nu också. Jo, min lux är tillbaka. Oh yeah, boy. Och jag ska se varför jag kör med den. Jag ska dra upp mig om det just nu. Varför jag inte använder Rocky där tror jag att den har en bättre gunnen. För att den väger mer. Den blir inte blir sämre acceleration, det blir mer sluggish, den blir som jobbigare att styra, den som tyngre, den känns tyngre. Nu känns som en raket. Jag ska se visst varför jag köpte den här igen. Jag älskar den så mycket. Det är känslor här va? Jo. Skynda. Bam. Kolla hur den styr. Och det är allt på grund av den här. 5% mer engine power. Förstår du hur mycket det är? Jag skämtar. Oh, en tiger.
Oh, and tiger. Okej. Det flyr bara. Det är så här jag ville scouta, men det blev så. Zigzag, inte hoppa där. Det var tagg jag förstörde allt för mig. Oh, WC-131. Help. Oh, ja. Någon som har 5 sekunders reload, tror jag. Don't hide out. Help! Jaga mig då. Help! Ja, det var så bra. High speed chase. Jag skulle inte gjort det där på en sån syn. Jag kanske skulle komma undan, men det skulle inte vara lika kul. Lämna då. Shit. Jag visste det. Antingen är nuddon över den första ansen. Oj, oj, oj. Vi är omringad. Ja, det känns som vi förlorar. Det är rätt lika då, men... Bakom mig, bakom mig. Jag har sett på kartan. Jag kan försöka distrahera Pershingen om det inte är någon bak. Det är folk där bakom, så... Det tror du är en dålig idé. Precis, ja. Jag har en spotta här. Han vill döda mig, så mycket. Man hört ju så jag vill skjuta med tracksen. Han vill döda mig. Nej, nej. Han sköt igen. Holy shit, han har snabb reload. Han... Försöker track honom. Krabbel, kom då. Man undrar varför jag gör så här, så är det... Nu vill se. Ja, oh, min rya då. Chroman gick in full på det. Han kommer att dö. Och mitt team tänker... Kanske borde... Jag glömde lite allvarligt team. Det är en av första reglerna i det här spelet. Dum jag var. Jag försökte få lura ut honom. Ni kunde ju se, det var rätt så självklart. Nu är det så gärna få en kill på mig. Jag glömmer inte ihåg, jag tror 9 HP eller 41 HP kanske. Men Martin, han ville så gärna döda mig. Martin var kvar, ska du nå död. T3 bara. Bara T3. Det var snart till 2 år skulle jag älska det. Nej, det ska du inte göra. Det kommer finnas en 10 teen. Till 2 år utan 10 teens. Jag kan nog penetrera allt här. Kanske inte passet. Jo, jag kan penetrera allt här. Oh. Det är bara lite. Ska vi se här. Så, nu har vi en ny ja, direkt därför att det började lagga. Kommer lagga lite grann från min hårddisk. Jag bara såhär, bam bam bam. Lagspikar alltså. Jag vill säga förlåt för det. Men kolla hur många, hur filerna, stora filerna är här.
Okej, jag kan gissa varför en halvtimmes lång film. Så, där kommer bli den sista. Kommer bli den sista idag som jag slagit här. Sen kommer jag ladda upp den här i 720p. Så för att det ska gå snabbt för en halvtimmes film här. Wall of Tanks Live här. Wow, wow. Tiden går fort. Nu kan det bli mer stabil. Det här är inte kul. Jag tror att det är min enda. Oh. Okej, jag kanske är den sämre spelaren här. Jag går runt. Och hoppas att ingen sitter där vid K1. Det är inte sant. Jag kommer vara där. Här är revansch! Ja, förlåt för det här laget här. Det är en mid-hård, vi ska inte följa 400 jobbat ledare, det är ingen hård vi ska köpa. Men den bara, den hoppar frames. Nu verkar bli mer stabilt igen. Jag älskar medium tanks. Nu kör vi som medium tank hit till det. Hello. Let's do this. We didn't penetrate their armor. Enemy armor is damaged. Trying to get a cut off an object. So they can under the motor now. Skjuta under tåget här. Du bam bam. Jag vet inte varför jag ville kolla på vad det görs, men ni gör det. För ni försökte ramma mig. Så kan låta det, för jag får lite credits. Bum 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 bum. Min XP var väldigt låg. Här var den hög där. Ja, oh, bra, den här pensorn ser vilket top gun. Yay. Åh, oh, 99. Ah, okej. Okay. Det var för i kväll. Klockan är ju 19.44 under 48. Oj. Oh. Så jag tänkte säga, det här är allt för idag. Det här är nästan, kanske nästan halvtimme, mer än halvtimmes video här. Och jag är nog klar här. Så hej då.